Jag får till och med styra själv den här gången. Det var trevligt. Lars Oxén heter jag. Är vice ordförande i Ångermanlands läkarförening. Jag är också narkosläkare här uppe på sjukhuset. Har varit i tjänst här sedan 2010. Och fackligt engagerad lika länge. Jag kan väl säga att jag har tagit en framskjuten plats i debatten. För att vara lite försiktig. Vad är det här gäller då? Jo, det är det här den här diskussionen gäller. 2015 fick vi omnämnande som plats 10 av 60 mellanstora sjukhus av en utvärdering som gjordes av Dagens Medicin. De tittar på en rad olika parametrar där även ekonomi och styrning ingår. Det här är utgångspunkten. Det är det här vi har. Örnsköldsviks sjukhus är ett av Sveriges bästa sjukhus. När det gäller läkarrekrytering som mycket av det här handlar om, så är det viktigt att förstå att en läkare utbildas under hela livet. Men det är uppdelat i flera olika delmål. Det första delmålet är universitetet. Det är 5 års studier som eventuellt kommer förlängas till 6 år. Efter det så utbildas man som allmäntjänstgörande läkare i 2 års tid i ett sjukhus. Det här görs på alla sjukhus i landet. Och varje år så undersöks kvaliteten på den här utbildningen av Sverige Yngre Läkares Förbund, SYLF, med en enkät. Som ni kanske ser, i gul färg så ligger Örnsköldsviks sjukhus i topp 10 under de senaste 10 åren. Vi är mycket omtyckta som utbildningssjukhus. De yngre läkarna får bra handledning, tas väl om hand och utgör naturligtvis en naturlig rekryteringsbas för hela yrkeskåren. Det är det här som är förutsättningen. Vi har ett jättebra sjukhus. Vi har lätt att rekrytera. Men sen så ser ni också att någonting händer. De senaste 3 åren så har vi rasat radikalt i den här bedömningen, den här rankningen. Och vad är det då som händer? Centraliserad organisation som flyttar de beslutande posterna bort från sjukhuset gör att AT-läkarna inte känner det närvarande ledarskapet. De blir inte omhändertagna. Organisationen blir mera pressad och har inte tid och möjlighet att handleda och utbilda på ett bra sätt. Det är omedelbart utslag i en arbetsmiljöenkät som det här motsvarar. Det här är en bild av vår organisation idag. Den är långt ifrån enkel. Högst upp är regiondirektören. Under regiondirektören så finns det ett antal funktioner. Längst ner till vänster så ser ni de 19 länsklinikerna. 19 länskliniker som tillsammans utgör ett beslutande forum, en ledningsgrupp på minst 19 personer. Mitt vänster, ert höger. Det är en ledningsgrupp som skapar en situation som är helt omöjlig att styra i. Att ha en ledningsgrupp som består av så många människor innebär lika många viljor som drar åt lika många håll. Det är fullständigt omöjligt. Och det är från en situation där vi på Örnsköldsviks sjukhus hade en sjukhusdirektör, en medicinchef, en kirurgchef och så några små randkliniker som också fanns med i ledningsgruppen. Men det var en liten ledningsgrupp med tät kontakt, enkla kontaktvägar, tydlig delegationsordning. Och från det så har vi gått till det här.
Det syns också på kostnaderna. Kostnaderna har stigit radikalt de senaste åren. Det här är taget från Landstinget Västernorrlands årsrapporter 2008-2016. Där kostnaderna stiger. Om man tittar på indexkurva så kan man titta, man kan indexera på olika sätt. Men det man ser är att kostnaderna i Landstinget Västernorrland, de sjunker inte. De är inte under kontroll. Utan snarare så stiger de snabbare än samhället i stort. Så vi gör saker och det är dyrare än någonsin. Det har varit mycket diskussion om stafettläkare. Det här är kostnaden för inhyrd personal. Inhyrd personal år 2010 bestod av cirka 100 miljoner kronor i en personalbudget på cirka 3-4 miljarder. Det är en hanterbar mängd. Sen dess har det fullkomligt exploderat. Och är uppe, passerar i år 500 miljoner kronor. En halv miljard spenderar vi på att hyra in personal istället för att anställa och ta hand om våran egen personal. Det här är helt orimligt. Så här kan vi inte ha det. Den här utvecklingen måste brytas. Och vad beror det här på då? Jo, i mångt och mycket så handlar det om en arbetsmiljö som är helt undermålig. Man tar inte hand om sin personal. Landstingets verksamhet består av personalen. Vi har lite byggnader, vi har lite medicin, vi har lite teknik. Men det är personalen som gör jobbet. Utan personal så kan vi lika gärna packa ihop och gå hem. Eller så har vi faktiskt redan gjort det. En investering i personalen, en investering i arbetsmiljö, lönar sig på sikt. En utbildning för personalen som gör att de känner att de blir stimulerade och att de utvecklas, lönar sig på sikt. Tyvärr så har vi gått från en situation där vi har en långsiktighet. Så kryper vi kortare och kortare intervall och kvartalsrapporterar och månadsrapporterar. Och då finns det inte tid för en utbildning som tar 5 år. Då säger man att det är ingen idé att anställa specialistutbildade läkare för specialistutbildning. Det tar för lång tid och de flyttar. Det har sagts många gånger att det är ingen idé att anställa ST-läkare, som det heter. För de bara flyttar in när de är klara med utbildningen. Facit är att under de senaste 10 åren så har vi haft behov av att utbilda kirurger. De senaste 10 åren så har ett flertal kirurger gått i pension. Det är fullständigt naturligt. Det är mycket välkänt när man gör det och det är också väldigt väl kontrollerat och lätt att förutspå. Trots det så har man inte anställt och utbildat den personal som behövs. 40-talisterna gick i pension mellan 2005 och 2015. Det borde varje människa kunna räkna ut, som kan räkna ut 2015 minus 65. När man säger att man inte kan utbilda läkare, när man säger att man inte kan rekrytera läkare, då binder man ris åt sin egen rygg och då blir det en självuppfyllande profetia. Redan 2015, när de massiva nedskärningarna föreslogs, så stod vi från fackföreningen och hela kollegiet och sa, men börja utbilda. Hade man gjort det 2015, då hade de specialistläkarna varit halvvägs genom sin utbildning idag. Då hade vi inte haft den här situationen. Hade vi börjat redan 2010 när situationen var under kontroll,
Då hade vi inte spenderat en halv miljard på inhyrda vikarier. Det kan jag lova er. Men det kräver långsiktighet. Långsiktighet som också sträcker sig över en mandatperiod. För en utbildad läkare har utbildat sig under hela livet. Och från universitetsexamen så tar det ungefär 12 år att bli en bakjourskompetent läkare. Och 12 år, det är 3 mandatperioder. Den typen av kontinuitet, den typen av framförhållning måste till för att vi ska kunna lösa det. Kostnaderna har stigit och är helt okontrollerade. Vi klarar inte budget i år heller. Men är det så att kostnaderna stiger och samtidigt produktionen ökar, om vi gör mer, då är det acceptabelt att kostnaderna stiger. Men tyvärr är det tvärtom. Kostnaderna stiger okontrollerat samtidigt som köerna ökar okontrollerat. Vi kostar mer och vi gör mindre än någonsin tidigare. Och med den lilla företagsekonomi som jag kan, så vet jag att det är en ekvation som man inte ska ha i ett företag. Det är så här det ser ut. 4000 i kö till operation, varav drygt 2000 har väntat mer än 90 dagar. De väntar på operation. Det här innebär att inte bara kostar vi mer och producerar mindre än någonsin. Vi bygger också upp en framtida skuld. För de här måste ju få sin vård. Och det kommer ju naturligtvis att kosta ännu mer. Det här är en framtida kostnad. För den måste vi ta. Vi måste ge våra medborgare den vård de förtjänar. Så är det. Och därför så har jag gång på gång sagt, vi kan bättre. Vi kan så mycket bättre. Vi kunde bättre 2012. Det här är samma bild, fast det är vårdgarantin, det vill säga inom 3 månader. Och där ser ni utvecklingen och var trendbrottet är. Det är inte det senaste året. Det är inte de senaste 2 åren. Det är de senaste 5 åren minst innan när trendbrottet skedde. Vi kan så mycket bättre. Med ett närvarande ledarskap så kan man leverera snabba kontaktvägar, möjlighet att ta kontakt och lösa problem vid sittande bord. Man kan ha ett samarbete, en dialog med personalen, skapa synergieffekter mellan avdelningarna. Man kan skapa en dynamisk, utvecklande organisation. I Skåne har man gjort samma resa. Där har man splittrat upp i länskliniker, splittrat, tagit bort sjukhusdirektörerna. Nu går man tillbaka. Det här sa vi också. För den här resan har många landsting gjort. Man har gått från sjukhusdirektörer, gjort en centraliserad organisation. Och så har man varit tvungen, på grund av de här skälen, att tillsätta lokala ledare. Det ser lite olika ut på olika håll, men det är tydligt så. Att vi var sist in i länskliniken, vi var näst sist in i länsklinikerna, Västerbotten var senare. Och jag bara önskar att vi nu ser att vi inte är sist in i framtiden igen.
Det finns positiva exempel. Och nu ska jag byta samtalsämne helt. Positiva exempel där trenden i samhället går mot ett ökad komplexitetsgrad, en ökat samarbete mellan omsorgsfunktioner, primärvård och slutenvård. Där man knyter tätare samverkan mellan de organisationerna. Det här är tre exempel. 1000 i Norrtälje, Ängelholm och Västra Skaraborg. Där de har gjort samarbeten mellan kommunal omsorg, primärvård och slutenvård. Där man hittar synergier på lokal ort och ställe. Där man kan avlasta de dyra sjukhusresurserna med omsorgsboende. Man kan flytta verksamhet från sjukhuset ut i omsorgen och använda de dyraste resurserna när det behövs. Inte som det är nu på grund av en överlastad övrig organisation. Det blir extremt tydligt vid en ledningsgrupp. Ni kommer ihåg den ledningsgrupp som var. Det är 19 olika kliniker, 19 olika chefer som ska slåss om sina resurser. Och det blir tydliga stuprör med tydliga murar mellan varje enhet där man slåss om sin resurs. Och försöker skicka kostnaderna till någon annan. Istället så kan man sitta som de här gör vid ett och samma styrelsebord och säga, ja men så här är det. Hos mig så kostar på en IVA-plats så kostar det 30 till 40 000 ett dygn. På en vårdplats så kostar det strax under 10 000. På en omsorgsplats kostar det strax under 1500. Var ska patienten vara? Det är väldigt enkelt en liten ledningsgrupp där man har täta samarbeten. Men har man murar mellan delar av organisationen, då kommer man att säga, ja men ni får ta kostnaden. Vi tänker inte ta den här kostnaden. Och det är den situationen vi är nu. Prover som tas i fel sekvens av vårdkedjan. Vårdplatser som används fel. Primärvården har inte tid och resurser att hantera sina problem och därför så hamnar de i en situation där de måste skicka patienterna till den dyra akutvården. Det är helt oacceptabelt. Det här är tre mycket bra positiva exempel som jag hoppas på att vi lär oss väldigt, väldigt mycket ifrån. Igår, som Katarina sa, så var det första gången på 5 år som jag kände att nu har någonting hänt. Debattklimatet har ändrats. Nu äntligen, för första gången på 5 år, så sätter de sig ner vid ett och samma bord som oss och lyssnar på oss. Vad är det ni säger? Vad är det ni vill? Vad är det ni menar? Det har hänt någonting. Men de här 5 åren, när vi gång på gång på gång har påpekat samma sak, varit extremt konsekventa och tydliga i våran kommunikation och möts av en tystnad eller ett avfärdande, har gjort att förtroendet är kraftigt urholkat just nu. Förtroende, det byggs upp över tid. Det byggs upp när två organisationer eller individer börjar lita på varandra. Och det tar tid. Men det kan raseras genom enkla åtgärder. Bara ett sviket förtroende gör att det blir svårt att hantera ett samarbete. Och det är där vi står idag. Och det är därför vi säger att det finns all möjlighet att det här kommer att kunna utvecklas till en det fantastiska sjukhus som vi har och har haft. Men förtroendet måste byggas och det måste byggas genom tydliga beslut och en process som hela tiden löper framåt. Och det har vi nu idag. Monica, kom upp.
Monica och jag, vi ska börja jobba för att lösa det här problemet här i Övik. Ja, och tillsammans med medarbetare som finns inom våra verksamheter och den ledning vi har. Det finns en stark vilja. Vi har diskuterat olika och gjort en planering och ett upplägg som vi nu ska konkretisera och jobba med klara tidsperspektiv. Vi har också en gemensam uppfattning här från högsta ledning till medarbetare att det här måste gå fort. Det här får inte ta för lång tid. Det finns olika tidsaspekter i det här förbättringsarbetet. Det har vi också gjort och klart. Vilka områden som är prioriterade i det här arbetet. Vi har också en klar bild av vad det är som behöver göras. Och den delar vi och den är byggd utifrån erfarenheter som har inhämtats från olika håll i våra verksamheter. Och delvis från omgivningen som ligger till grund för den planeringen. Mm. Tillsammans så kan vi bygga tillbaka både förtroende, inte bara i personalgrupperna utan i befolkningen. Vi kan bygga tillbaka den organisation som kan stärka akutkirurgin. Vi kan utan problem rekrytera läkare med en ny stark organisation. Och det är viktigt att komma ihåg också att det här är inte någonting som en gör, utan det här är det vi gör tillsammans med alla medarbetare och ledningar i vår verksamhet. Absolut. Ja. Vi kommer att involvera så många vi kan, så snabbt vi kan under de närmaste dagarna. Så att ni inte tror att det är bara jag och Lars. Nej, förlåt. Det var fel. Jag kommer att backa så fort jag bara kan. Nej. Ja. Nej. Vi fortsätter. Den akuta kirurgin har absolut varit hotad. Det råder inget tvivel om det. Och vi har inte seglat skeppet i hamnen. Men vi har åtminstone fått syn på fyren på Skag så att vi kan ta oss inåt. Ja, det var mitt. Jag kommer kanske svara på frågor senare. Tack för mig.